Hej och välkomna till Fire Mike testar. Och idag har jag en med Marabou med lakrits hallonkaramell. Så ska jag öppna och smaka och se hur den är. Nej, nu har jag en liten plock i den. Lakritsen är framträdande. Hallon. Nej. Men karamell känns det också. Den var ju faktiskt god var den. Men det här med hallon kände jag inte av så där mycket. Men däremot lakritsen kände jag av karamellen lite grann. Men helt klart godkänd alltså. Men god smak och god aromen och allt sånt. Jo. Som godis är det så får den ju definitivt 10 utav 10 möjliga. Men hallon blir ett minus där så att. Men man kan inte få allt här i världen så att. Den får 10 och 10 för att den var god. Ha det bra med. Tjingeling.